Så. Då är vi redo att åka igen. Mot Kivik. Vi har aldrig stannat vid Kivik när vi åkt förbi där. För att det alltid har spöregnat. Så nu tänker vi att vi skulle få se lite av Kivik. Ja, tack. Var det gråvatten du har på händerna? Nej, det var lite som ett toavatten. Jag är inte trött. Luktar gråvatten alla här. Ja. Men jag antar att du har lagt in ställplatsen. Nej, jag har suttit här och pratat med våra följare. Okej, det är mycket som ska göras. Ja. Jag lägger in den då. Mm. Vi ska nämligen till Kivik. Jag har inte min mikrofon på mig. Nej, var tar du den då? Den ligger här. Du kan sätta på den medan jag startar. Det är bara 10% kvar på batteriet. Vi ska till Kivik. Det har du redan sagt säkert. Och vi ska till en ställplats som heter så mycket som... Jag håller på med en liten solros. Och jag har aldrig gjort såna här blad liksom. Jag fattar inte mönstret. Märkligt, den syns inte på paddan. Det är konstigt att man inte kan fatta ett mönster, men jag tycker att det är svårt. Sen så ska jag faktiskt göra ni som inte har sett Patrik. Här har vi Patrik. Han har en syster. Men vi kan kalla det hans fru. Som jag ska börja med snart. Så nu ska ni få se den. Jag kallar honom Patrik bara för att han är alltid beredd på att bada och har en väldigt lång rygg. Ja, så snällt är det. Men det är ju sant ju. Okay. Att du har en lång rygg. Men det är inget... Nu har vi en bil här som står och väntar på, så du kanske ska... Agdas. Kan du hitta Agdas på den? Det kommer inte upp automatiskt nämligen. Agdas vad? Där ligger den. Agdas bed and breakfast. Okej. Så klarar jag nog. Ja, klara. Det var ju kul att se en bil från England, såg du det? Nej. Det stod GB på den. Great Britain. Det är nog första gången jag ser faktiskt. Jag ser en bil från Great Britain här i Sverige. Okej. Jag sätter på lite mer. Går det bra eller ska jag gå ut? Det kanske inte riktigt anpassad för en 9 meters bil här då. Nej, men det går ju. Det funkar. Man får bara... Men det här är ju bra så att, alltså du kommer ihåg hur det var när vi var i Kroatien. Det här kanske, man får liksom tänka att det är så här det är. Även i Italien. Precis. Men det var en väldigt trevlig ställe. Mm. Vi tackar för detta. Patrik sa just att det känns som att vi åker i England. Förutom att det är att vi åker på rätt sida. Plus att det inte är några häckar längs vägen som gör att vi faktiskt kan se någonting. En liten pik. Paul, kommentera gärna om du tittar. Här står vi helt själva.
Vi är på väg till Kiviks marknad. Jag ska skicka... Ja, nej, jag ska inte säga högt. Vad sa du? Vi ska skicka meddelande till våra husbilsresor. Men jag ska inte tala om vad jag... Här, Nej. vad jag hade tänkt säga till dem. Vi tog oss in, vi kan filma den här infarten här som vi lyckas ta oss in på. Mm. Bra jobbat. Det finns alltså en sten och en skydd, så det blir jättetajt avsvängning från vägen. Men det var ju inte så tajt så att du behövde hålla på och backa och grejer. Du körde ju bara rätt på. Det var hans kona där som var lite, den var ju lite svår. Men han hade kunnat köra på. Mm. Det var bättre det. Nu går vi här mot Kiviks marknad. Det var ingen mick nu men. Nej. Skönt. Nej, men vi får skaffa oss andra mikrofoner, sådana som Ludde och Anneli har. Som är mindre och som man laddar i en sån här laddgrej. Det här går liksom inte, de är ju värdelösa. Jag har en milsten, kan du kolla hur långt vi har gått? Vart är den förra milstenen? Svårt att avgöra hur långt vi har gått. 4 mil. Okay. Här var ju fina grejer i alla fall. Hattar och korgar. Lite för lös. Kör vi lite gyros på Kiviks marknad. Jag tror inte att vi kommer åka tillbaka hit någon gång. Men nu har vi i alla fall fått se hur det ser ut. Här har vi ett hotell. Kiviks hotell. Påminner väldigt mycket om hotellen vid Timmensdorfer strand där. Norra Tyskland. Och sådana här hus överallt liksom. Sillalucka. Köper man sill eller beställer där. Och sen så går man och sätter sig någonstans. Vi är proppmätta så vi vill ha kaffe. Tänkte vi. Ska vi se. Nu har vi varit iväg då. Vi kom ju härifrån. Här uppifrån. Körde igenom Brösar. Kivik, vi står ungefär här nu, tror jag.
Och sen åker vi vidare ner emot hit. Ska vi se om jag kan få in det här. Dit ska vi. Mandelmans trädgårdar ska vi till. Och sen efter det åker vi upp igen. Eller? Ja, jag vet inte, men då ska vi börja dra oss tillbaka hemåt sen. Men var skulle vi? Vi skulle till... Örkelljunga. Var är Örkelljunga? Det måste ligga här utanför kartan. Ja, det ser utanför. Det är uppåt liksom. Ja, det är nog utanför här. Mm. Typ där. Eller här. Där uppe. Ungefär här. Okej, dit ska vi sen. Var det bra? Det är gott. God morgon. Mm. God morgon, god morgon. Vi är i Kivik fortfarande. Och sitter här och brottas lite med någon typ av minigeting eller megafluga. Kan du berätta vad ställplatsen heter också? Den heter Agdas. Ja, bra. Någonting? Agdas Bed and Breakfast. Någonting mer. Agdas Bed and Breakfast och frukosthotell. Just det. Det var dock vår egen frukost. Igår var vi ute på en promenad. Och vi började med att vi köpte en lampa och en sån här liten blomma som någon sålde vid sidan av sitt hus. Det var mysigt. Miniloppis på ett bord. Miniloppis, ja. Och sen var vi ute igen på kvällen. Och det var mysigt att gå längs stranden. Det var väldigt fint. De husen som ligger där nere vid kanten var helt jättefint. Otroligt fina hus. magiska liksom, med stranden precis på. Ner mot havet där liksom. Oh. Ja, det kan rekommenderas. Gå runt lite i Kivik. Inne bland husen där är jättefint. Skippa Kiviks marknad och åk in till Kivik istället. Ja, det är nog ett råd. Mm. Men idag då? Vad händer idag? Berättar du? Idag ska vi till Mandelmans trädgård här. Yay! Fy vad kul det ska bli. Där kan man inte parkera med husbil. Och då har vi hört talas om att det verkar finnas Olas husbilsparkering. Men den finns inte på nätet utan... Eller ja, på något sätt finns den på nätet men den finns inte på ställplats. Men jag tror det ska funka så vi satsar på att man kan kunna stå där. Så man kan ringa. Som parkerade jag, visst var det så? Ja, om jag kör Copilot så får jag upp att man kan stå där dygnshyra. Men andra tider enligt överenskommelsen så vi snackar, vi behöver göra en deal med dem. Så jag får ringa dit, kolla hur det går. Det är dagens projekt. Sen då? Sen är Sen är alla dörrar öppna. Vi kanske ska börja snädda uppåt hemåt. Ta en natt. Vi snackar om vi ska åka förbi Bengts husbil i alla fall. Örkelljunga. Örkelljunga. Bengt i Örkelljunga. Ser lite hur vår rutt ser ut hemåt här. Ja, vi ska i alla fall vara hemma senast onsdag har vi ju sagt. Ja. Yes. Ja. Bra. Men snart kommer det blommor och grejer på Mandelmans trädgård. Så det ska bli väldigt härligt. följ med dit.
inne i trädgården istället. Ja, vad bra. Oj, oj, oj. Kolla dammen där nere och vackert. Alltså man känner ju redan nu. Ja. Ska vi bara gå eller? Ja. Vi har ingen karta att gå efter men vi går bara. Nej, det fanns ingen. Ja, det fanns en karta på den anslagstavlan. Jag blir lite sugen på att gå in här direkt. Ja, det får gå så här. Men... oj, ja, vackert. Det är speciella träd alltså. Mm. Ja, här får vi nästan gå och kolla den här flotten. Där. Ja, det var så pass nära här. Det känns ju som att det alltid är så mycket längre bort liksom. Om man kollar på det på Sån här bäck är tv. ju så underbart att ha. Vad sa du? Sån här bäck är så fint. Vad Jag ska inte gå rofyllt. bort där eller? Flotten där. Ja. Det är vi. Men tänker du på att det kändes så mycket större när man ser det på tv? För här hade de ju hennes födelsedagsfirande precis vid den här flottan. Ja. Undrar om de är hemma. Precis, jag har ingen aning om. Vad ser du? Här är på ytan, här är sån här andmat. Vill man inte in i akvariet. Det bara, hela ytan blir... Så då måste man se till att få bort varenda. Är det ett sånt litet kvar så blir det... Förstört. Ja, och då fortsätter de. Liksom. Så man får ju bara ge sig den på att ta bort alla. Liksom. Okej. Det är ingen riktig svan va? Nej. Inte stoppa dem i en plastgrejer här inne kan de väl knappast göra. Jo, den ligger ju extremt still. Ja. Uppe i himlen nu eller? Nej. Kolla en gunga där. Ja, just det. Över vattnet där. Okej. Alltså det är väldigt så här, det liksom får ju växa lite fritt. Ja. Det blir lite skugga och gött Ja, också. precis. Nu är vi bakom dammen här. Vi går runt då. Nu ska vi se, här har vi Lite höns. lite höna. Är du ensam? Ha? Hallå höna. Vad säger du? Jag säger inte så mycket. Har du det bra i gräset? Där borta, kolla de går här borta. Ja, kolla där borta. De går liksom vilt omkring här inne i rätt högstgräs. mycket gräs i detta. De ser knappt vad Det är inte direkta problem med grästillgång. Nej. Ja just det, här är hans sån här hönskärra då. Lite jämväxt men. Jag tänker, vad är deras största problem på en sån här gård? Är det att man blir överväxt? Att de inte hinner hejda det liksom? Ja, det är otroligt växande hela tiden. Här är såna här, vad heter det nu igen då? Kolvar. Ja. Nu kommer vi upp till den här slänten här. Ja, nu ska vi gå uppåt här. Ska jag ta den?
Där är ju också en hönsvagn. Kanske var den du menar? Som man hade gjort. Ja, de har haft olika projekt med det. Men... Vad är detta? Ja. Hallå hönan. Vad sa du? Hej hej hönan. Hallå hönan. Hallå hönan. Växtkraft i det. Nu ser jag vindsnurran. Ja, de hade ju el och solceller som göras nu med. Men de har ju en massa anställda också. Men deras hus, är det där uppe då? Va? Det måste vara. Det måste vara där va? Ja, där är det kanske, ja. Just det. Jag tror det är där borta. Ja, vi går upp här. Så går vi ner där borta. Här är de här etagerna liksom. Som man ser på Google Maps. Kolla vad mycket humlar. Ja. Wow. Det behövs. Det jobbar bra här. Det behövs till alla blommor och... Det är liksom inte lite... Ja. Det är nog... Ja, är det... Frågan. Om det är pumpor eller gurka. Jag tror att det är gurka. De har liksom satt Eller kolla här. som inhägnar hela grejen. Ser du, det är ju typ pumpar va? Stora som meloner. Ja, precis. Väldigt chatter där nere bland hönorna. Det är majs va? Ja. Här kommer väck. Här får man inte gå in. Nej, kolla tomaterna här inne. Oj, oj. Och här har du plantor också. Ja, de har utnyttjat varenda meter på den här gården. Men de går in på Här den är sidan. jankorna. Här är ju ankorna. Hej ankorna. Hallå, Anka. Skräm dem inte nu. Hej. De är så fina. Ligger nu och vilar och så kommer vi. Okej, här har vi tomatodlingen. Sån oregano. Vad sa du? Oregano. Det är basilika. Just det. Men det finns en sån. Vilken jättebasilika. Han var svårt med Tage här inne. Han hade bara... Det hade inte gått. Har de varit här förresten? Ja. Jag tänkte väl det. Det vore konstigt om de inte har varit här. Vilka tomater. De är liksom stora som hela handflatan. Anna-Karin. Ja, precis. Eller är de bara nya? Ja, det är lite mycket Päronträden gräs. är inte så jättestora. Där uppe har vi ensamma trädet. Ska vi gå upp dit? Vi går in.
in. Ser vi. Hästarna kan vara lite luriga. Snart fölas det. Var försiktig eftersom hästar kan vara stingsliga och närgångna, så stanna här i säkerhet. Kram. Gustav. Vi går in. Vi ser om det kommer någon häst. Precis. Tar du hand om den då? Jag tror inte det är några hästar där uppe faktiskt. Det är turister. Oj! Här var lite brant. Lite Sound of Music över det här. Jag tycker vilka områden. Vilka nejder. Verkligen. Här har vi ensamma huset, eller ensamma trädet. Fantastiskt, helt ensamt. Ska vi ta en bild här då? Mm. Ja, häftigt. Här är de. Det här ser inte så tjock ut. Nej. En av hästarna ska födas där. Står det där? Och det hörs väl när de pratar där uppe. Ser lite roligt ut. Små människor som går där uppe. Mandelmans har både vindkraftverk och solceller på taken då, så de är självförsörjande på el. Här ser ni vindkraftverket då, som står och snurrar kontinuerligt. Jag skulle tippa att det blåser rätt ofta, rätt bra här på kullarna. Fint gjort. Jag tror det var den som gjorde att de blev lite sådär. Hela flocken gallrar. Men hoppningen gick bra. Ja. Det var. Alltså, shit. Jag går förbi. Åh, så söta jag dör. Alltså hur kan han hitta något? Hur kan han hitta något att äta? Hur kan han hitta något att äta när han bara liksom... De små är för sköna. Ja, de är för goda. Kolla. De är som hundvalpar liksom. Hej. Hej. Men det ligger ju liksom lite potatis och Ja. sånt där, så han hittar väl det. Men alltså, Han är hur fungerar deras mage liksom? De måste ju rensa ut väldigt massa grejer. Nu kliar med bakbenet lite. Usch vad fina. Det här är... Jag kommer inte ihåg vad de heter, men sådana har Marcus. Rosenskära, eller? Kan vara det. Oj, vad fint. Här är... Katt.
tänker de behöver gå på in. Jag smäller på. Hej Kisse. Ligger du där och har det skönt? Oj, vad varmt. Här är ju vindruvorna som hänger. Ja, rätt rejäl. Jag ser på svansen att han har det ganska skönt. Här har vi kaféet. Oj, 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 vad fint. Helt fullt. Jag går hitåt. Ja. Oj. Patrik, Ja. här har vi pumporna. Kom för att se. Det är som någon slags... Det är som en Aliens. låtsasvärld. Kolla vad stora pumporna är. Kolla. Man känner sig som en lille putt på något vis liksom. Där har du en jättepumpa. Man har gjort det så fint. Otroligt fint. Här kan man också sitta i skuggan. Galet. Ja. Vi tar lite fika eller? Ja. Så ser man... Det här är dill. Kolla den här dillen. Dill? Är det sant? Ja. Små dillar. Ja, där är dammen. Kolla. Här vi kan sitta här. Ja, där är dammen. Ta med kaffet ut här. Det är lite stol och bord, stolar och bord överallt. Lagom högt. Så är det. Anpassat för mig. Ja, här ställer man disk. Här är vi bageriet. Det bakas bullar och pizza. Det är kö in till fiket nu. Syltkaka, kanelbulle, vad hette det? Frammekalle. Va? Det är frammekalle. Frammekalle? Måste du flytta på bordet? Ja, men det sitter ju, det vinglar ju som en och du är ju på det hela tiden. Jag har inte rört. Nu fick jag under den. Perfekt. Jag har inte rört bordet. Så. Också vindruvor här ovanför oss.
Med persikor. Tror jag. Här är detta som hon har byggt. Som har format den här luckan. Så det är ju ett alternativ. Jag tycker precis. Oj. Vad fuktigt och härligt det var här. Vänta. Det är en sån här liten damm du vill ha. Här är den här grejen hon gjorde. Ja, så vilket underbart växthus. Det är ju som en djungel här inne. Oj, känner du stänket? Oj. Jag kom inte bort. Jag dör. Åh, fint. Det är som en regnskog. Guldfisk. Sånt här växthus hade man velat ha. Det här är riktigt fräckt. Alltså. Vadå sa du? Sånt här växthus skulle jag vilja ha. Ja. Med regnskogsbevattning. Det här med bänkarna hon gjorde med djuren. Men borde man kunna gå in där, va? Det är skönt. Ja, så inte jag vill gå in där också. Här gjorde Marie. Häftigt alltså. Wow. En hel häck liksom. Såg du havet av rabarber här bakom då? Nej, ja. Och de här blåbärs. Jag blev död här inne. Nej, vi går Alltså titta där borta, där de sitter där på andra sidan. Vad häftigt. Nej men här, titta. Det ser nästan ut som den andra gången hänger. Kolla. I vattnet. Eller Titta där. Ligger i vattnet. Ja. Ser du dem? Ja. Den färgade, den kommer färgkaren. Fäjolä i långa rader.
Ja, jag tror att det här är en liten filmsnutt som får avsluta vårt besök på Mandelmans trädgård. Självaste Mandelman står där på andra sidan och pratar. Han får aldrig vara i fred riktigt. Men det är upp ett hus. Kanske man kan räkna med det. Här är ankdammen. Ligger och vilar. Så. Okej. Nu ska jag hälsa från Marie Mandelman. Så här ser parkeringen ut. Man kan inte åka hit med bil. Hon bad oss filma på parkeringen så nu gör vi det. Man kan absolut inte stå med husbil här. Man kan stå med bil, vanlig bil. Alla andra bilar är förbjudna. Men man kan stå på Olas husbilsparkering. Det är en liten promenad upp. Ska jag filma den lite där nere också. Så alla ni som har husbil får strax lite tips. Ja. Vad kul att träffa henne. Hon hade lite bråttom. Känner igen den känslan när man går på mässan. Här kan man köpa guldiga bumlingar. 4900. Ja, coola. De är jättecoola. Ska jag gå in och kolla va? Hej, hej, hej. Oj, oj, oj. Jag kommer ihåg, jag tror att det var på Sala sjukhus innan det lades ner. Så kunde man liksom gå in där. Det var tömt. Det hängde massor med såna här vita bumlingar i taket. Såna här. Överallt. Jag tror inte att det var någon som tog vara på dem. Jag tror de slängde dem. Här är mina tallrikar. Påsktallrikarna som du säger. En väldigt hög. Va? En väldigt hög stapel. Ja, ser det. Vad tog de fram här? Vad sa du? Vad tog de fram? 250 för en tallrik. Det blir helt fett som gillar läskglasögon. Oj. Ja, det var cool. Påminner om den vi köpte igår. Så den kostar 350. Ja, precis så är det. Den lilla skillnaden. Det är din mammas blå blom. Då har vi varit inne på Mandelsman och vi träffade faktiskt Marie där inne. Och hon ville gärna att vi skulle filma parkeringarna och förklara lite. Och då är det så att det finns en parkering uppe vid Mandelmans, men där gäller bara bilar. Och om man ska gå in och parkera där uppe då måste man boka sin tid. Det är ingen idé att köra upp med husbil där för det finns inte plats på något sätt. Men nere i byn så har Olas husbilsparkering, han har 2 stycken ställen. Detta är ett. Det kostar 20 kronor i timmen för bil och 40 kronor i timmen för husbil. Och här har vi ställt oss och några andra husbilar. Så det finns parkering och det finns en till precis nere vid väg 9 också.
Googlar man så kan man hitta mobilnummer till Ola där. Vi ringde och pratade med han innan så han förklarade lite grann vad det var. Men man kan ju säga att det här var ju precis nedanför kyrkan. Va? Ja, kör man på den här vägen genom byvägen heter den tror jag, genom byn här så hittar man de här parkeringarna. Så tänk på det om ni ska besöka Mandemans. Ja, det gör vi. Tack Maria och Gustav för en fantastisk trädgård får jag ändå säga. Otroligt imponerande. Ja, verkligen. Det var verkligen verkligen. Toppenmysigt. Och fick ett café också mitt inne bland grönskan där. Sitta där. Riktigt härligt. Ja. Nu åker vi vidare. Vi säger hej då tror jag för den här filmen. För att nu åker vi vidare och jag tror att den här filmen kommer bli alldeles för lång annars. Ja. Så vi åker vidare uppåt tror jag. Uppåt Sverige. Vi säger hej då och väl mött nästa gång. Yes. Bye bye.